Jag heter Lovisa Stenman, är 22 år gammal och jag tävlar i fitness. Fitness är en typ av bodybuilding kan man säga. Drivet i min träning är att man hela tiden kan utveckla sig till någonting bättre. Träningen gör så att man får mer energi, man blir piggare om dagarna, man orkar mera. Mitt intryck av Hästkompaniet var väldigt bra. Jag fick de resultat jag önskade, fick bättre muskelkontakt, kroppen slappnade av mer och att kroppen blev mer återhämtad. Eftersom att jag tränar så pass hårt som jag gör, då när jag får behandlingarna här så känner jag att det hjälper att det lättar upp de här spänningarna som man har. Det gör att min rörlighet blir bättre. Ja men precis, så att när jag varit här så man känner att kroppen är mer avslappnad så kan jag köra på gymmet igen som vanligt.